Nu, Marie, har vi ett ämne som är saxat ur tidningen Hem och trädgård. Är du prenumerant på den tidningen? Absolut. Ja, visst, du kanske känner igen det här temat och det här vi har tagit ifrån tidningen nummer 2, 2015. Mm. Så att det är möjligt att du känner igen det, men det är ju inte fusk, utan alla gör ju som de vill med sina saker i trädgården. Rubriken är i alla fall: varför vårt solur i trädgården kom att kallas schavotten bland grannarna. En minut från nu. Vi har ett stort sommarhus i Torekov som vi åker till då så fort semestern börjar. Hela familjen reser ner med tåg. Vi har ingen bil, utan vi åker tåg. Sen tar vi taxi. Jävlar! Ja. Alla dessa bisar. Ja. Ja. När du trasslar in dig. Ja. Pia Johansson. Var det jag? Nej, det var inte jag som... Nej. Det var faktiskt... Vem har nummer ett? Ja, vi har Marie. Jag tryckte själv. Jaha. Jag blev så förvirrad. Jo, men jag tänkte, jag tryckte själv. Så jag tänkte, ja. Jag tryckte. Ja. Ja. Men alltså... Och för att gå protesten igenom då så får du inte tillbaka. Ja, alltså, det var det jag tänkte. Ja, det är oerhört. Logiken kräver. Det är smart. Det är ju ingen som har knäckt den, är det? Nej. Alltså, Marie. Jag ger dig rätt i det. För det här är slutet för på minuten. Ja. Ja. Det är fortfarande Marie som har fått. Ja, alltså det är det som... Alltså, Marie trycker och Pia förklarar protesten. Ja. Och den är ju riktig. Ja. Och då går ju naturligtvis ordet över till Marie. Ja. Hon får en poäng och 47 sekunder. Varsågod. Nu Hans, här kommer ämnet. Så kom det sig att kusin Elna tvättade golven med portvin. En minut från en minut. Kusin Elna var inte riktigt klok, det visste vi alla om. Men vi bjöd henne hem varje jul ändå, för det blev så rent när hon kom. Hon andades alltid lite på spegeln och putsade den med sin krage. Hon sa det var fan vad stiligt det blev, och ingen av oss hade mage att säga emot denna väldiga dam som gick vidare sen med vårt golv. Och hon putsade detta med portvin så fint ända tills klockan slog kvart i tolv. Då slog hon på trumman och sa: ta mig fan, är det inte dags att gå ut? Jag vill se fyrverkerier. Och det fick hon göra. Och nu är visan slut.